Nästa. Så här ser ni att ni har tre faktorer. Så i A, vi måste också tre faktorer. Så 4x är lika med 0. Den andra, 2x minus 5 är lika med 0. Och då har vi x minus 1 är lika med 0. Så om vi dividerar båda led med 4 där, 4, så har vi x sub 1 är lika med 0. Om vi subtraherar båda led med, adderar menar jag, med 5, så har vi 2x är lika med 5. Dividerar vi båda led med 5, med 2, jag har skrivit 2 där. Ehe, vad händer med mig? Med 2, så har vi x är lika med 5 genom 2, eller 2,5. Så det här är vårt x sub 2. Det sista, om vi adderar båda led med 1, så har vi x är lika med 1. Vi skriver den x sub 3. Om ni ska vara noga, så skriv så här, x sub 1 är lika med 0, x sub 2 är lika med 2,5, och sen x sub 3 är lika med 1. Då blir det prydligare för din lärare att se. Okej? B. Vi gör exakt samma. 5 plus x är lika med 0. Och den andra är 2x minus 3 är lika med 0. Och den tredje 3x är därmed 6 är lika med 0. Så om vi subtraherar båda led med 5. Så den här är 0. Så x sub 1 är lika med negativ 5. Är därmed 3. Addera med 3, så har vi 2x är lika med 3 genom 2 där, genom 2, så har vi x är lika med 3 genom 2, eller 1,5. Här subtraherar vi minus 6, eller subtraherar med 6, så har vi 3x är lika med negativ 6, dividerar med 3, dividerar med 3, så har vi x är lika med negativ 2. Så skriver man här x av 1. Är lika med negativ 5, x sub 2 är lika med 1,5 och sen x sub 3 är lika med negativ 2.